Så hur levande känner du dig? Välkommen till den här videon. Idag kommer vi prata om just det här spannet. Hur levande känner vi oss? Vi vet alla hur det känns när man ibland är dötrött och inte har någon energi. Det kan pågå i dagar, år ibland för somliga. Och vi vet också förmodligen hur det känns när vi är levande och när vi möter människor som är levande. Och som får oss bara genom sin närvaro att kännas mer levande. Jag tror alla att vi i grund och botten vill känna oss mer levande, ha mycket energi, vitalitet och kunna ge vidare och smitta andra att känna sig mer levande så ofta vi bara kan. Och det är den här biten som är en aspekt av det jag jobbar med och bjuder in dig till möjligheten att transformera genom den assistansen som jobbar med här på Wellage. Den bundna energin och informationen som ligger i våra kroppar från allt det som vi har varit med om, som vi inte har kunnat än så länge smälta och integrera. För det ligger i vår vävnad som död områden. Områden som inte rör sig, som inte är så vitala som de borde vara. Och det handlar inte om rätt eller fel, bra eller dåligt, utan det är bara så det är utifrån vad kapaciteten, konditionen som vår fysiologi, vårt nervsystem har varit i. Så kan det vara att saker i livet händer och vi fryser upp, blir lite mer döda, spelar döda. Men när situationen är över så ska vi komma tillbaka till liv och rörelse, andning, energi och rörelse som rör oss igenom. Så vi kan möta livet med hela dess spektra, hela vidden utav vår kapacitet. Men i vår komplicerade tillvaro som vi har skapat som människor så har det blivit allt vanligare, till skillnad mot i däggdjurens naturområden, att vi i den moderna världen att vi håller kvar det här. Av olika anledningar så blir det inte förlöst och ligger kvar som bunden energiinformation. Idag pratar vi om trauman av olika slag. Trauman är egentligen bara grund och botten någonting som har överväldigat vår fysiologi och vårt nervsystem, som inte har haft kapacitet att förlösa, integrera på bästa möjliga sätt och sköda gåvorna, visdomen ur det. Och det är här vi behöver jobba med hela kroppen. Både intellektuellt, förstå det kognitivt, men det räcker inte att få en intellektuell förståelse bara om hur nervsystemet fungerar och hur vårt system fungerar. Det är någonting som ni kommer få lära dig. Men lika så viktigt är också att den emotionella delen får tas om hand. Så att den delen av hjärnan också kan integrera de känslor som ligger kvar i vävnaden. För att ibland är det känslor som är överväldigande, som inte klarar av att känna eller uttrycka fullt ut. Och då sitter det kvar som en vibration i olika områden i vår kropp. Och likadant så behöver också den instinktiva hjärnan få stöd att förlösa. Vi behöver få alla delar att samverka och förlösa. Och vi kan använda vår kropp som en karta. Att förstå var är det saker hålls spänning. Var är det mer dött? Var ligger spänningen någonstans? Och därmed, vad betyder det? Det finns generella bitar här. Utifrån vad vi håller vår spänning, vad vi håller den frusna energin. Vad är det för någonting som vi då har behovet att bearbeta och släppa in den energin och känslan och få integrerat det som ska integreras och släppa ut det i rörelse och känslouttryck som vi inte behöver hålla längre. Där kan vi behöva stöd och börja förstå vår egen karta. Det här är ju bara en väldigt grov bild, men vi ska ju ha en stor flexibilitet i vårt system. Jag tror vi alla, när vi är levande, så innebär att vi har en vitalitet, vi har en spann där vi kan röra oss flexibelt som helhet och som delar, men vi är en helhet. Men när stress händer så börjar kapaciteten sakta minska, möta nya saker i livet. Vilket gör att det är ännu större sannolikhet att saker stannar kvar, fryser fast, gör oss mer döda i olika områden i våra kroppar och därmed i våra känslor och i vårt liv och i vårt
helhetsperspektiv, vilka tankebanor vi väljer och inte väljer. Och då kan vi behöva få stöd på att tina upp det här. Låta systemet vakna till liv och integrera de delar då som håller på alltid gåvor. Vi kan tycka att det är jättejobbigt när vi upplever den frusna delen utav det, eller så känner vi ingenting. Vi känner oss helt bedövade, kan också vara en bit. Att vi inte känner kontakten med områden, därför att det är så bedövat och avstängt och fragmenterat från vår helhet. Men för att vara levande så behöver vi ha kapaciteten att kunna härbärgera och vara med allt i oss själva och därmed med allting i livet och i våra relationer. Och uttrycka genom vårt kroppsspråk, kunna kommunicera med oss själva och med våra medmänniskor och omgivningen. Så det här, är du intresserad av att känna dig mer levande, öka din vitalitet och röra dig från det som idag kanske är jobbiga områden, behöver inte ha det som ingångspunkt. Bästa ingången är när man faktiskt mår bra och bara vill må ännu bättre, öka sitt well-being så man har sin well-edge. Men man kan också starta med givetvis att det är någonting som är awful, någonting som inte känns bra. Och från awful så kan man röra sig till awful, det vill säga hängivenhet och förundran över hur det som en gång upplevdes så här kan upplevas som wow, tack vare det här så kunde jag få energi och välja att göra det som jag gör nu i mitt liv. Så att det finns en resa, en progress som kan göra, och startpunkten kan vara allt ifrån att må väldigt dåligt till att må okej, till att må bra, med att titta på vad är det som jag vill ska bli bättre. Hur mycket bättre vill jag må mig, istället för bara titta på vad jag vill bort ifrån. Och här bakom mig ser du nervsystemet och ryggraden, för det är intimt länkat med varandra, ryggraden och nervsystemet. Och vi kan använda ryggraden som en karta för att läsa av vad behovet är just hos dig. Vad är det just ditt system håller? Det beror på var det ligger i vävnaden, var någonstans, hur spänningarna håller sig, så får vi en bild. Hur är det din kropp behöver stöd? Och vad är de områdena, inte bara som är frusna, döda, utan vad är de områdena som är portar, källor in, fönster in i ditt system? Så att genom att jobba med dem och röra dem på rätt sätt, så kan din kropp röra på sig och hitta in och förlösa och röra sig upp i målet och levande potentialen, energin, E2:an där. Från vad det nu är du tycker dig befinner dig på en skala. Du kan ju testa det nu. Vad tycker du att du befinner dig i ditt mående, så att säga? Och då kan vi titta på fysiskt. Ja, 0 till 100. Ja, jag ligger i de 50. Hur är det emotionella mående? Ja, men det är ju 80. Psykosociala relationer med nära och kära. Vad ligger det? Ja, men 90. Ja, men hur är min livsuppskattning? Hur hela mitt liv och tillvaron är? Och det som jag känner att jag vill göra och här för att göra. Ja, men det ligger på 40-50 där. Så kan man skatta olika områden. Och det här har jag enkäter för. Där man skattar sig själv med mer detaljerade frågor. För att få en startpunkt var man är någonstans. Och sen kunna utvärdera hur förändras det här. Och sätta upp de viktigaste sakerna man vill förbättra, förändra. Och det kan ju vara då energin, hur min energi, jag vill ha mer energi i fler sammanhang. Vad ligger det? Batteriladdningen från 0 till 100. Kanske har 100 när du vaknar, men är helt slut när du jobbet är klart. Och du bara längtar efter att, gud vad jag vill ha mer energi efter jobbet är klart. Så jag orkar med och träffa människor, vara med människor. Jag vill ha mer energi, lära mig hur jag fyller på energi. Och frigör energi som ligger bunden i mig så att det kan användas till andra saker i mitt liv. Du kanske är just det här övergripande som jag ser det, levande. Hur mycket mer levande vill du känna dig? Hur levande känner du dig just nu? Det finns alltid vågrörelser där vi kan känna oss mer levande och döda i olika områden. Men vad behöver du för att känna dig levande? Är det att du måste använda stimulantia,
utsätta dig för farliga situationer. Det finns alla möjliga olika sätt som vi försöker få till att känna oss levande. Men vad är autentiskt levande när det kommer inifrån ut och du inte behöver några kickar, stimuli, oberoende om vi kallar det socker, kaffe eller annat, för att du ska få den här sparken och orka med vardagen. Tänk om du kan tappa in i dina egna koffeinbitar så att säga, din eget pil, men samtidigt ha ett lugn i dig. Så det här att få ditt nervsystem, din hjärna, din kropp att komma samman till en ökad helhet så att du kan känna dig mer levande, känna dig att du har ett ökat well-being. Det här är ett annat program där vi tittar på vad vill du ha mer utav än det man tittar primärt på, vad jag vill ha mindre utav och vill bli kvitt. Det är inte fel, vi kommer ta upp den biten också, för det blir bränsle för det du vill facilitera och vill ha mer utav. Är du intresserad utav det här? PM mig, skriv till mig och sätta upp en tid där vi tittar på hur kan jag på bästa sätt assistera dig till att känna dig mer levande, att vara mer levande och frigöra din inneboende potential så att den själ som du i sanning är kan förkroppsligas ännu mer inuti din kropp och uttrycka sig mer i livet så att du kan vara med och bidra till det du i sanning vill bidra till än mer. Tack för att du tog dig tiden att titta så här långt. När du skriver till mig eller skickar ett meddelande via länken, om du ser det här på Facebook eller YouTube, så skriv levande. Jag vill bli mer levande. Så ska vi se vad kan göras för att assistera dig att uppnå mer utav det. Tack för att du tog dig tid. Och jag önskar dig en fenomenal dag med att må bra och vara på topp. Hitta din well-edge i varje ögonblick.